Yeah, hon fick min topp, men jag orkade inte mer. Jag kollar vad glad hon ser ut. Men det är det ska vara glad för, det är inte så annorlunda. Där borta får pappa och äta sin tårt. Och jag kan inte äta, men jag är så mitt. Men det var för att jag tog att de var med. Ja, jag har inte fått någon chokladtårta. Jag har chokladtårtan. Hur kan hon äta så mycket? Ja, men det är skitigt. Hur kan du äta så mycket? Om man jämför, jag kan äta en hel tårta. Samtidigt nu. Och det är inte många. Så det är ändå. Ska vi flyga?